I uppgiften A ska jag undersöka om det finns något värde som gör att triangelns area är 140 kvadratcentimeter. Så Jag tar och tecknar då arean. 140 kvadratcentimeter är detsamma samma som längden på den sidan. 28 multiplicerat med längden på den sidan som är 11 multiplicerat med sinus för vinkeln A genom 2 på det där sättet. Sedan så tar jag och multiplicerar med 2 och dividerar med 28 och 11. Så får jag att sinus A är lika med 2 multiplicerat med 140 delat med 28 multiplicerat med 11. Sådär. Så sen kan jag räkna ut det här. Så får jag att sinus A är lika med 10 elfte delar. sen tar jag invers på båda sidor. Så får jag att A är detsamma som 65,38 grader. Och sinusatsen ger ju två stycken lösningar i intervallet 0 till 180 grader. Eller Sinus ger två stycken lösningar i intervallet 0 till 180 grader. Så jag får den andra lösningen till 180 grader minus 65,38 grader. och Det blir då 114,6 grader. Så A här svar. A kan vara 65 grader eller A kan vara 115 grader. Så sedan har vi b-uppgiften. Och I b så ska jag undersöka vilket är det största värde som triangeln ABC kan anta. Så största arean fås när sin a är lika med 1. Eftersom sinusfunktionen kan anta värden från plus 1 till minus ett men aldrig blir större än ett. Så den här då, A är lika med 28. 28 multiplicerat med 11 multiplicerat med sin A genom 2. Den här får då sitt största värde när sinus A blir så stor som möjligt. Och det största värde som man kan få det är alltså lika med 1 här. Så Jag räknar ut den maximala arean som 28 multiplicerat med 11 genom 2. Och Det här blir då 154 kvadratcentimeter. Så svar i B. Maximala arean är 154 centimeter två